Går vi vidare med felbestämmelserna enligt konsumentköplag. Och vi pratar om den lag som gäller från och med 2022. Vi har tittat på vad som kan vara ett fel. Och då är det så här att vi kan tänka oss om vi jobbar med problemlösning här så, så börjar vi med att konstatera är det ett fel enligt lagens mening? Nej, då behöver vi inte gå vidare. Ja, då går vi vidare till ansvarsfrågan och där pratade vi nyss då om, om riskövergång och ursprungliga fel. Konstaterar vi att ja, det är ett fel. Säljaren ansvarar i och med att eh, felet fanns vid riskövergången. Det var alltså ett ursprungligt fel. Då går vi vidare till nästa punkt här som är reklamation. Och där kan man säga att detta är konsumentens viktigaste skyldighet när det kommer till felbestämmelser. Om konsumenten inte reklamerar felet, då kan vi inte heller gå vidare och kräva påföljd så här pratar man om en reklamationsrätt, men vi skulle lika gärna kunna kalla det för en reklamationsplikt faktiskt. Köparen måste inom skälig tid meddela säljaren att varan är felaktig. Detta är det vi kallar för reklamation. Reklamation som sker inom två månader från att felet upptäcktes är alltid inom skälig tid. Och Det här framgår av femte kapitlets andra paragraf. Här blev det inte riktigt konsekvent i min lagrumshänvisning. Ja, jag har ju tidigare delar här skrivit 5.2. Eh, försök vara konsekvent. Jag ska också försöka det, så jag ska uppdatera det här sen. Eh, femte kapitlets andra paragraf alltså, framgår det här i. Vi tittar lite grann på den. Eh, då var vi i fjärde här och så går vi in på femte. Och där har vi ordet reklamation, så det är ganska logiskt. Konsumenten får åberopa att varan en är felaktig endast om han eller hon lämnar näringsidgrännet meddelande om felet inom skälig tid efter det att konsumenten borde ha märkt felet, alltså reklamation. Eh, inom skälig tid, ja, vad är då det? Och det var där som, som, eh, som man kan säga då att det finns inte definierat inom, i, i lagen vad som är skälig tid. Skälig tid är någonting som vi får definiera genom att definiera motsatsen alltså oskälig tid. Och, och Exakt vad den gränsen är det vet inte jag utan tänk så här, du ska alltid reklamera så fort som möjligt. Du ska inte avvakta för länge med att re reklamera felet från det att du upptäckte. Och det här har ju att göra med massa olika saker såklart men ett fel kan ju bli värre av att du fortsätter använda produkten efter det att du upptäckt felet och då vill ju inte näringsidkaren betala för reparation till exempel av saker som, som kunde ha undvikits som du hade reklamerat tidigare. Så därför finns den här bestämmelsen tror jag om, om skälig tid. Eh, skälig tid är inte definierat i lagen vilket kan betyda att det, det kan vara längre tid ibland och kortare tid ibland. Eh, har du möjlighet att reklamera så ska du göra det så fort som möjligt. Har du för tillfället inte möjlighet att reklamera då ska du göra det så fort som möjligt när du kan. Och då kan man ju säga att då blir den skäliga tiden lite längre. Om du är förhindrad från att reklamera på grund av att du är på en jorden runt-resa eller vad det kan vara, vi hittar på någonting här nu, då kanske den skäliga tiden är lite längre än om du bara satt hemma i soffan och, och rullade tummarna och, och fortsatt använda din produkt och inte, eller din vara och inte reklamerade den i tid. Sen fanns det då en, en bestämmelse här om två månader. En reklamation som görs inom två månader efter det att konsumenten märkt felet ska alltid anses ha gjorts i rätt tid. Så eh, du kan alltså vänta. Även om jag nu sa reklamera så fort som möjligt så kan du vänta upp till två månader och det kommer bedömas som att reklamationen har gjorts inom skälig tid i rätt tid. Men det kan också vara så att du reklamerar senare. För som jag sa så kan du vara förhindrad från att reklamera och då kan det vara skälig tid längre än två månader. Så att två månader är inte den bortre tidsgränsen. Det kan vara längre tid. Men sannolikheten minskar ju längre tid du väntar att det ska bedömas som att du har reklamerat i rätt tid. Så därför tänker jag ta alltid för vana att reklamera så fort som möjligt. Vänta inte ens ut den här tvåmånadersperioden om du kan reklamera tidigare. Bra, sen finns det ju andra bestämmelser där som ni såg, men vi behöver inte gråta ner oss för mycket i det. Eh, och vi var inne nyss på den här 4.14 eller fjärde kapitlet 14 § när vi tittade på ansvar för fel, att, att eh, vi har tre år på oss från avlämnandet att eh, upptäcka ett fel. Om vi upptäcker ett fel inom tre år från avlämnandet, då har vi möjlighet att reklamera. Det här framgår av fjärde kapitlets fjortonde paragraf. Men väldigt, väldigt viktigt här nu då, det är att tre år är den bortre tidsgränsen för att upptäcka felet som du kan reklamera för. Du kan inte upptäcka felet och vänta i två och ett halvt år bara för att det råkar vara så att, att den där tidsgränsen på tre år finns. För där gäller ju de här bestämmelserna som vi hade i femte kapitlets andra paragraf, att du måste reklamera så fort som möjligt. Inom skälig tid, två månader kan alltid anses vara skälig tid, men det kan teoretiskt sett vara längre också. Så tre år, bortre tidsgränsen för att upptäcka felet. Tre år är inte bortre tidsgränsen för att vänta på att reklamera felet du har upptäckt, utan det ska du reklamera så fort som möjligt. Eh, och vi pratade om garanti, att eh, eh, rätten att göra fel gällande kan då förlängas med hjälp av en garanti. I, I lagen så står det tre år, men man kan ju köpa en garanti som gäller i fem år och då har du samma rättigheter att göra gällande felet i, i, i fem år. som du. Lagen definierar tre år, det är det som är skyddsregeln i lagen, men du kan ju in, i vissa fall säkert köpa till en, en förlängd garanti som gäller längre tid. Då får du själv avgöra om du tycker att det är värt det såklart. Bra, det var reklamationsrätten slash reklamationsplikten. Så är det fel på en vara, glöm inte att reklamera i, i skälig tid eh, så att du inte går miste om rätten att, som vi ska titta på i nästa del då, kräva påföljd.